ونامنا يا ونامنا تبار يفتح يفتح من الاستن يستمر يوه يطر شولف ليه الرف باري ليم باري Jag har för du tycker att livet går i dag då, Per Elin? Per Elin? Per Elin, Marie. Jo, det går fint. Du har en förskräcklig andning idag, Per Elin, Marie. Var kan du känna? Ja, jag känner nervös nu då. Ja. Ja. Min tunga är enorm. Ja, ska vi mäta tungor? Oj, fel håll. Ja, ska vi ta ett dotterskämt sen då? Lars Hjelmborg. Per Elin. Lars Hjelmborg. Just det. Vad Nej, jag tror vi säger det för idag. Nej. Du förskrädd gör det. Du förskrädd. Grå. Men, vad tycker jag? Vad vill du säga? Vill du kissa på stöda? Vill du kissa på stöda? Oh, jag kissar dig. Mustafa. Quiz, guys. I'm so far. Done.